Försäsongens mästare, Elitserien, presenteras av Svenska Spel, bandyns huvudsponsor, och Bad och Värme. Hjärtligt välkomna ska ni vara till försäsongens mästare, Elitserien. Det är ett program i 4 avsnitt där ni kommer få träffa 14 av elitseriebandyns största profiler. Ni kommer få lära känna de här spelarna lite bättre och de ska också tampas mot varandra i 4 utvalda grenar. Spännande va? Välkomna ska ni vara. Nu kör vi! Säsongens mästare kan spelarna få maximalt 30 poäng per program. Poängen fördelas i en fallande skala från 30 poäng till 2 poäng. Dags då för den första grenen, hastighetsåkning på skridskor med boll. Så lite extra moment där. Spelarna startar parvis vid mittlinjen och sen håller man sig utanför däck, målbur och koner. Och det handlar om 2 stycken varv, rundbana alltså, på tid. Man tävlar mot alla andra. Nu kör vi. Försäsongens mästare alltså och Johan Löfstedt, nybliven Villa Lidköping-spelare och då får debutera på hemmaplan. Vad är det för förväntningar? Ja, förväntningar. Jag möter ju Martin Frid i första grejen i skridskotävling så det blir nog ganska tufft. Så där innan kan man tycka lite, man tar lite på skoj, men sen när man väl står där så vill man ju prestera vad så bra som möjligt. Så är det alltid. Dina egna förväntningar då? Ha kul. Kör vi! Martin Frid är fostrad i Edsbyn och en av lagets största profiler. Vilket gör att det ibland kan vara lite svårt att vara anonym när man går på stan. Ja, det är svårt faktiskt. Många vill komma fram och prata. Och sådär, hela åren liksom, hur vi tränar och hur det känns. Och... Men det är bara kul tycker man. Det är väl kanske lite tråkigare när det går dåligt liksom. Då är ju folk på en också. Så då brukar man hålla sig hemma. Då skickar man fjällan istället. Byggde en Andes bandy liksom och... Det finns ett otroligt driv och folk som jobbar ideellt och liksom hjälper föreningen på många olika sätt. Liksom. Det är väl det som vi lever på. Bra ungdomsverksamhet som tar fram mycket bra spelare. Och, så vi är väldigt noga med att hjälpas åt och göra det tillsammans. Då är jag på sjön och fiskar eller så är jag skogen och jagar. Jajamän. Nej, men det ger ju en slags kraft liksom, att komma ut i naturen liksom, och i tystnaden och... Där hämtar mig mycket kraft. Sen är det såklart väldigt kul också. Jo, men det, jag känner ju att jag är snabb. Absolut. Men sen är det svårt att mäta det där liksom. Ja Martin, första grenen avklarad. Vad säger du om insatsen? Ja, jag vet inte. Jag vet inte vad vi fick för tid riktigt, men det kändes hyfsat allvar. Gick rätt så fort kan vi avslöja. Ja, gjorde det. Ja, ja vad kul. Nej, det var riktigt jobbigt. Det var som en chock för kroppen. Det är fruktansvärt mjölksyra. SAIK representeras av Kristoffer Edlund, flerfaldig skyttekung och en av världens bästa spelare. Min pappa spelar bandy. När jag växte upp så att det blev naturligt att spela bandy. Sen har jag hållit på med jättemånga övriga idrotter så att det blev ett senare val att det blev bandyn just. Jag har alltid tyckt om att träna och så hände det grejer och så fick man vara med och spela och känna att man utvecklas och då var det ett ganska enkelt val till slut. Ja, nej, jag vet inte. Det är nog Lena P.O. Nej, men bandy var som sagt stor förr i Vetlanda. Framförallt när jag växte upp, då hade man ju ett storlag liksom och spelade otroligt många SM-finaler och vann SM-guld och grejer. Så att det blev
per automatik där också ett stort intresse att följa det, och man skaffade sig idoler och grejer, så att det var häftigt. Gå ut och spela golf med ett gäng kompisar tycker jag är fantastiskt avkopplande och skönt. Det är något som ger mig otroligt mycket energi och bara vara ute och tänka på något helt annat. Fredrik Johansson har tillsammans med sin bror återvänt till Frillesås BK och spelat upp laget i elitserien. Det är första gången ett halländskt lag spelar i högsta serien. Uppvuxen i ett samhälle som heter Frillesås där bandyn har varit stor länge. Det ligger ju 5 mil söder om Göteborg. Ett litet samhälle på lite drygt 2000 personer. Ja, det känns som en dröm nästan, alltså. Så himla kul att man fick vara med och uppleva det. Det trodde man inte ens på själv faktiskt. Jag ville bli journalist, sportjournalist eller kommentator eller så. Det hade nog varit någonting inom sporten, för det är alltid något som har legat varmt om hjärtat liksom. Mest är det nog familjen, alltså. Eller det är familjen. Både pappa, mamma, brorsan och syrran liksom. Vi är som ett team som hjälper varandra, så att de har bytt ut otroligt mycket. I det första avsnittet kopplar Kristoffer Edlund ett grepp om första platsen, 4 poäng före Edsbyns Martin Frid. Det var det första avsnittet av 4 i försäsongens mästare i elitserien 2018-2019. Det var alltså Kristoffer Edlund från Sandviken som var allra snabbast på skridskorna med klubba och boll och leder inför fortsättningen. Vi ses igen med ett nytt program och ny gren om en vecka. Häng med då!